i Umeå där satt vi vakade vid sängen, liksom visste inte, bara kommer hon leva i 5 minuter till, 10 minuter till. Och sen helt plötsligt så ringer telefonen och säger hon, nu kör vi, vi har hittat en donator. Det räckte att titta på min dotter för att veta att jag måste göra det här. För hade det varit hon som var sjuk så hade jag velat att någon annan skulle ha gjort det här för mig och henne.